Goddagens! Typ så känner jag mig i den här hatten. Det beror på att det är total kaos med mitt hår just nu. Så därför så får ni se mig i hatt idag. Hörrni, jag tänkte att vi skulle kika lite på böcker. Inspiration som jag har här hemma. Det finns ju även, ja, alltså vi makeupartister, många av er sminkösa där ute kommer ju känna igen er självklart i det här. Vi behöver alltid bli inspirerade. För att kunna skapa här så behöver man få in det här och här. Det kan man få liksom via, alla blir inspirerade av olika saker, av musik, av teater, av andra konstnärliga ting, av... man kanske inte ens blir inspirerad av konstnärliga ting. Det finns, ja, alla skaffar inspiration av olika saker, helt enkelt. Och jag tänkte visa er lite bra böcker som jag har här hemma. Det låter väldigt mycket utifrån. Jag vet inte om ni hör det. De har fest på innergården i typ regnet. Så att om ni hör en massa folk i bakgrunden så är det alltså inte från min balkong utan det är från innergården. Oavsett hörni, vi kikar på böcker idag. Och det kommer vara två olika kategorier. Några som bara är ren inspiration, fashion, typ books. Och sen så är det rena sminkböcker. Jag inser nu att jag har ytterligare några hemma hos mina föräldrar som inte är här, tyvärr. Men vi får klara oss med dem här nu. Och sen så gör jag ett till inlägg i framtiden då jag visar resten av böckerna. Så då kör vi då, hörni. Jag gillar bland annat den här, Marilyn Fragments, som alltså är Poems, Intimate Notes och Letters by Marilyn Monroe. Ni ser här, det är bara hennes egna anteckningar och poems. Jättefin bok, den har vi här på soffbordet. Sen så även en klassisk bild på Marilyn. Det här är alltså i princip mest bara bilder på henne. Som ni ser, jättefin inspiration också. Framförallt om man är intresserad av lite årtals makeup. Så finns det hur mycket som helst i den. Sen så är jag, min favoritdesigner är Mr. Alexander McQueen, som tyvärr har lämnat oss, som ni vet. Men ja, det här är ju kläder, men man ser ju även sminkningar ifrån visningar och den är helt fantastisk. Det är en liten tunnare bok, Genius of a Generation. Han har även sin Savage Beauty som bara är en dyrgrip, en liten tjockis, och det är med alla hans kläder. Hans utställning som han har i, tyvärr har han inte kommit till Europa, only in the US. Men ni ser, det är alltså såna här grejer. Bara helt fantastisk bok och bara liksom inspirationen man får av de här bilderna är ju bloody amazing. Som ni ser, det är alltså Alexander McQueen's Savage Beauty. Sen så har vi ytterligare en som är en tjockis. En rejäl tjockis, The Bible of Fashion. 100 Contemporary Fashion Designers. Det här är alltså som ett litet uppslagsverk med designers i. Och den här innehåller ju, som ni förstår, kan inte ändra om det är två böcker. Hjälp. Hur mycket bilder och text som helst. Så. Ja, alltså ni hajar. Det är jättemycket. Den här kan man sitta och titta i hur många timmar som helst. Sen så har vi några Advanced Fashion Drawing. Det är alltså en sketch, eller alltså, ja, drawing book. Illustrationsbok liksom. Också jättefin. Och Fashion Designer Sketchbooks. En likadan. Sketch. Sketch. Ja, ni förstår. Men det här är liksom, det här är egentligen inte sminkböcker, men det är fortfarande väldigt inspirerande att titta i. Fashion Designers Sketchbook. Okidoki, om vi ska gå över till de här mer då sminkböckerna. Jag har en ny som är helt underbar, som jag bara har blivit jättekär i. Jag fick den idag. Därför blir det en liten video passande, va? Jag blev så inspirerad så att jag tänkte att nu visar vi böcker. Compacts and Cosmetics. Beauty from Victorian Times to the Present Day av Madeleine Marsh.
Så här ser den ut. Den är inte speciellt stor. Men den här innehåller alltså, det är alltså historia bakom bakom makeup. Bakom smink. Ifrån way back och fram till idag. Och den innehåller så mycket fina bilder. Och hon, Madeleine Marsh, hon samlar på vad ska man säga, äldre, alltså antika smink, vad heter det, sminkförpackningar, sminkbehållare. Så att den innehåller massa, massa bilder med makeup containers och massa historia. Så att alla som är intresserade av smink och liksom historia, läs den här. Alltså den är helt fantastisk, ni ser här. Underbara bilder, jätteinspirerande. Och jag ska faktiskt som sagt sätta mig och läsa igenom hela den här boken. För att det är intressant också. Det är en väldigt, väldigt intressant bok. Så att, och titta, fin. Fin bild. Compacts and Cosmetics av Madeleine Marsh. Den här är från Marie Claire. Den heter så enkelt som Makeup. Den här köpte jag för att jag tyckte att framsidan var ett ball. Jag gillade det här glansiga. Många av de här böckerna innehåller ju så här steg för steg sminkningar och sen även information om liksom tekniken och färgskala och såna grejer. För mig, eller för sminköser, så är det väl mer liksom inspirationen vi är ute efter, för det tekniska kan vi förhoppningsvis redan. Men de här böckerna är, det är bra att införskaffa om man är nybörjare, för då kan man läsa i början liksom, men här, your eye color. Så förklarar de lite vilka färger man ska använda. Och ska vi se här. Ja, men ni ser här. Det är massa böcker med inspirerande bilder. Makeup is art, professional techniques for creating original looks. Den här kommer från AOFM Pro. Det är alltså en skola i London som har släppt den här boken. Och den här gillar jag alltså. Den här gillar jag skarpt. Jag köpte den här på IMAS, som är en mässa. Makeup-artist-mässa. Kolla de här liksom. Man bara, ja tack. Det är jättefina böcker den här. Samma sak här, så är det lite så här, vad heter det? Lite genomgång om de olika teknikerna och vad man använder vad till och så vidare. Ni ser, det är massa, massa inspirerande bilder i den här. Men sen så kör de även lite årtalsgrejer. Ja. Det är roligt. Roliga grejer. Jättefina bilder. Och inspirerande bara, helt enkelt. Väldigt inspirerande. Sen är det ju inte allt som är snyggt i de här böckerna, såklart. Men det är inspirationen vi vill åt. Ray Morris har gjort... Jag har två i alla fall av en böcker. Vi ska se. Makeup, The Ultimate Guide och Express Makeup. De är väl i och för sig rätt så lika. Men här ser ni liksom makeup kit. Sen så går den igenom alla penslar, borstar och natural lashes, luxe lashes. Ja, hur mycket som helst. Sen så är det en massa text, man kan läsa, läsa, läsa. Och sen så är det såna här tutorials. Hon visar steg för steg hur man gör då den här sminkningen, huvudbilden. Och sen så steg för steg, som ni ser. Också jättefin bok. Bra att införskaffa, bra inspiration. Over 40s, så är ett kapitel med över 40. Här har ni även... hur man shadar på olika sätt, alltså skuggar, hur man lägger shading och resultatet. Så att Ray Morris, Makeup the Ultimate Guide. Sen så har vi då Ray Morris igen, Express Makeup. Den är lite äldre, som synes på bilderna. Alltså den kom senare, den är alltså nyare, heter det. Lite mer fashionable pictures kanske, lite mer sådär modebilder. Den här, ja, ni förstår. Innehåller också en massa sån här steg för steg grejer. Här, Fresco Chic, Voluptuous Natural Lips, The Perfect Foil for a Strong Eye. Okej, okej. Sen så går ni igenom här hur man gör det. Ray Morris Express Makeup. Sen så har vi, ja, här har vi en bok, Iman, ni vet, David Bowies fru.
har gjort en The Beauty of Color för då mörk hy eller mörkare hy. The Ultimate Beauty Guide for Skin of Color. Och här pratar vi då lite andra färgpaletter. En bok som är då specialiserad på inte skandinavisk hy utan mörkare. Också en bra bok. Inspirerande. Det finns många, oftast i de här böckerna så är det också så här kändisar, kända ansikten och kända modeller. Här är Tyra Banks i bak här som sitter modell. Det här är lite, vad heter hon? Jay Jagger. Ja, så att Iman, The Beauty of Color. Scott Barnes är känd för, ja i och för sig rätt mycket, men han har framförallt tagit fram den här glowen, ni vet J-Lo, Jennifer Lopez med sin skimrande gyllene hy, lyster och så vidare och så vidare. Scott Barnes, About Face. Amazing transformations using the secrets of the top celebrity makeup artist. Och den här innehåller, han jobbar, ja den här innehåller också så här massa information om, ni vet, makeup application, essentials som man ska ha i sitt kit och så vidare och så vidare. Han gör reklam för sin body bling, inte så jättevanlig i Sverige, mer vanlig i USA såklart. Body bling är det, Jennifer Lopez har typ all over. Men han jobbar enormt mycket med just, det är rätt intressant att se de här bilderna, han jobbar mycket med shading och med, vad heter det, shading och highlighting. Jag vet inte hur bra ni ser, men här ser man verkligen hur han har shadat ansiktet och highlightat på vissa ställen. Så att han jobbar mycket med skuggteknik. I bak här också så har han då, eftersom han sminkar så många kändisar, så är det olika kända ansikten som har pratat lite med honom och sagt sitt. Vi har fröken Kim där till exempelvis. Så det är Scott Barnes, About Face. Sen så har vi, NARS. Så voilà. Det är alltså en förpackning. Själva boken har vi här i. Här har vi NARS. Make up your mind by François Nars. Och de här är ju lite intressanta. Och de är lite svåra att hålla i. Men jag gör så här lite snabbt. Nej, helt fel. Oj, nej, det här går inte bra. Så. Ursäkta mig. Så här ser det ut. Då har vi alltså ett naket ansikte och ett sminkat ansikte. Och på det sminkade ansiktet så har de alltså skrivit, de har lite sån här, en sån liten som de har satt på. Så att man ser exakt på den här vad det är för produkt de har använt från NARS då, quite obviously. Och sen vad de har applicerat det. Och det är lite kul att kika på de här faktiskt. Så det här är ju väldigt inspirerande. Som ni ser, naket ansikte. Och sen så har ni en sån här liten grej. Så är den. De har även släppt nyligen ytterligare en bok. Som ser ut så. Ja. Make up your mind, express yourself by François Nars. Och det här är same thing. Just det, så här ser det ut också. Så att det liksom går igenom alltihopa mer specifikt vad det är för någonting och hur man applicerar det. Och sen så då kommer alla de här. Det som är lite roligt med den här är att delvis älskar jag såna backstage-bilder. Men sen så gillar jag också att det är killar med den här. Vilket är så himla häftigt. Och i slutet, jag höll på att få nippra när jag såg det, för jag tycker att det är så häftigt. Så har de alltså äldre kvinnor. Och det är alltså så snyggt så att man, det är så vackra äldre. Så här vill man ju se ut när man blir äldre så att säga. Och sen så har de sminkat dem. Och det är så himla fint. Ni ser här, det är helt fantastiskt. Alltså, det är så snyggt. Och det är same. Det här igen. Hela den. Ni ser hur fint. Så att det är den andra boken ifrån NARS. Och sen då slutligen. För nu tycker jag att det räcker med böcker. Slutligen så. Min typ absoluta favvobok är Alex Box.
som då är the creative, det är i princip hon som är bakom Illa Maska, det är hon som skapar alla, när ni ser alla bilder, kampanjbilder och så vidare och så vidare, så är ju fröken Alex Box. Och det här är en fantastisk inspirationskälla för alla. Jag menar, varje sida innehåller bara helt crazy men underbar inspiration. Och det är klart att man inte vill gå och se ut så här på dagtid, men ni förstår ju att det är enormt inspirerande att kika i den här. Ni har ju grejen. Jag har ju då en förkärlek för Illa Maska, som många av er vet. Det är intressant att se hur hon kör med skuggning och hur hon framhäver. Och ja, it's a wonderful book. Det är alltså Alex Box och den är plåtad av Rankin. Sådär hörni, det var ju ett antal roliga böcker. Del 2 kommer om ni orkar. För det är några böcker som jag saknar som ni faktiskt också bör kika på. Hörni, ha en fortsatt trevlig dag och kram på er. Vi ses snart igen. Hej!